Hej, Johanna Albert heter jag. Jag är narkosläkare på Danderyds sjukhus sedan jättemånga år tillbaka. Jag har allt mer börjat intressera mig för miljön, för vi använder ju så otroligt mycket engångsartiklar och mycket av det är plast. Så att det vi fått veta är ju att handskar, våra skyddshandskar, det är ju den största skräppotten som vi har. Nästa är våra skyddsförkläden, men som nummer tre kommer de här burkarna för riskavfall. Där vi lägger stickande och skärande och lite glasampuller och sådär. Vi har ju egentligen inte börjat jobba så mycket med handskarna annat än försöka använda dem vid rätt tillfällen. Men sen som när det gäller förklädena så har vi fått till ett cirkulärt flöde. Så de är svensktillverkade och när vi har använt dem lägger vi dem i den här påsen. Och det ska bara vara förkläden i den och sen går de tillbaka till fabriken, tvättas, smälts ner och det blir nya förkläden. Så där har vi ett cirkulärt flöde. Och nu har vi kommit till de här burkarna, vilket är jättekul. Och de har vi i princip snart infört på Danderyds sjukhus och det har gått väldigt lätt. De här burkarna fungerar precis som de gamla burkarna. Men skillnaden är att den här plasten är återvunnen plast och sen så är det 50% sågspån. Så det är betydligt mindre plast i de här. Det gör att vi reducerar koldioxidproduktionen med 50% när vi använder de här jämfört med de gamla burkarna. De här burkarna går ju sen helt och hållet till förbränning, men det gjorde de gamla också, så det är ingen skillnad. De är jättebra, jättelätta. Det är lite roligt för de luktar lite sågspån, men det gör ingenting. Det är inte störande. Så det här är en bra produkt. Dessutom är det väldigt roligt att den är svensktillverkad.